Berätta Ringo, vad gör vi? Ja, och en buss. Nej. Vad snaskar vi på? Och gurka. Ost och gurka. Rambo gillar också. Mer ost tack. Vad är gurkan då? Men den är här. Här är den. Vadå? Nej. Ost. Nej. Oj vad han. Han käkade upp hela osten. Nu äter jag Rambo med en till. Jag äter 3 till. 3 till. Ja. Tackar. Ja, det är bra. Rambo. Gotti. Smakar. Snaskar. Äter du alltid sådär med öppen mun? Va? Ja. Kan man, äter man inte med stängd mun? Inte? Visar hur man äter fint. Så ja, snyggt. Jam, jam, jam. Jam, jam, jam. En till ost tack. En till ost tack. 2 till till jag och Rambo. Vi delar i alla fall. Han har inte att ta en till. Ja, vi delar. Vi delar. Hej.